Get that makeup though. Ja men gå och bajsa då. I need my makeup for the fuck is. Här har vi en och där har vi två. Ja, jag tar det här är sinnessjukt. Jag hoppas du förstår det. Du ruttnar inifrån. Den här jäveln har fisit hela natten, hela gårdagen, och det är så här, ja, mina lungor är liksom skrumpnade av din fis. Det är helt sjukt här. Du sitter verkligen i den. Ja, vad ska jag göra? Jag spyr. Jag kommer rakt in i molnet här. Nej, men tar du det här? Det är helt sjukt. Jag kommer behöva släppa en till snart. Nej, det får du inte göra. Jag kan inte sitta här då. On another note, hej och välkomna till en liten vlogg. Idag är det Tubcon och vi har precis ätit frukost. Och nu ska vi get that fucking cake face on. Felicia och Amir kommer snart också, så ska vi sminka oss tillsammans. Det är det bästa som finns. Sen klockan 10. När fan åker ni från 10:30, va? Ja, en halvtimme sen här, va? Jag ska åka klockan 10 till arenan och testsjunga min låt. För att jag ska ju förmodligen sjunga den på de flesta stoppen. Men jag vet inte om jag ska sjunga den i dagen. För att jag är fortfarande liksom lite förkyld och jag låter liksom så här. Och det är bara irriterande. Så att jag vet inte om jag ska sjunga idag. Så det är därför jag ska gå dit och testa och soundchecka för det första. Och liksom testa allting med låten, om jag kan sjunga den och allt sånt där. Så att... Ja, jag är så jävla done. Alltså helt seriöst, mitt öga, jag vet inte vad det är med det, men alltså det slutar. Det är inte att det rinner, utan det är bara jättenästigt. Och nu har jag så här tagit bort halva mitt smink. Jag har redan tagit bort det en gång innan, så nu ska jag försöka sminka mig en tredje gång. Och funkar det inte nu, så kommer jag liksom ta bort allting. Och det är så här, min hy bara vill inte samarbeta. Och det lägger sig inte fint. Det blir bara en hot mess av allting. Jag har tappat allt jävla humör för den här dagen. Jag bara... Alltså hoppas att det här går att lösa. Jag pallar inte sånt här. Jag pallar inte att sminket ska fucka. Det här är fjärde gången jag gör om i jävla bas. Och nu, alltså det är typ bra. Jag har fått lite grann så här att det rinner lite grann här inne i ögat. Men det är så här, det är ett litet problem nu. Annars hade det varit så här största problem någonsin. Men nu är det ett litet problem för att det har kaosat så jävla mycket. Så att jag tror att jag ska lösa det här. Det blev dags för mig att åka. Jag är inte helt klar med mitt smink än, men alltså jag är så här, jag bara satte på pärlor på pärlor på pärlor. Nu blev det mörkt. Nu ser man pärlorna asbra. Så att jag kände bara att jag har inte jättemycket tid. Jag bara smäller på allt jag ser. Så att det gjorde jag. Och nu ska jag alltså åka till arenan och testa låten. Mitt öga mår typ bra. Alltså en av anledningarna till varför jag typ så här glittrade min inner corner och satte en massa jävla pärlor var ju för att ta bort fokuset från... För det har fuckat lite grann här in the inner corner. Så jag täckte det med glitter och lite sånt. Jag ska till Circle K nu och köpa en liten Red Bull. För att jag drack 2 koppar kaffe i morse. Men det hjälpte inte. Och ni som följer mig på Snapchat, ni vet att... jag har jävla inte sovit mycket i natt. Alltså, vi la oss vid kanske 1-2 tiden. Och sen vaknade jag vid 4 och var så klarvaken så det fanns inte. Så jag har inte kunnat sova sen 4. Jag står och väntar på min skjuts in till arenan. Alltså det är så jävla varmt, eller det är inte varmt, men jag är varm för att jag är typ... Eller jag är inte ens varm, utan jag är så här, jag svettas fast jag typ fryser, jag kallsvettas, för jag är typ nervös. Och det här är en test. Så förstår ni hur nervös jag kommer vara när folk kommer vara här inne? Jag kommer bara... Om jag ska sjunga låten då alltså. Det här funkar inte. Alltså, jag är fortfarande så pass förkyld så att min röst låter liksom här uppe. Eller liksom den här nasala lilla rösten. Så att jag tror inte att jag kör den idag. Jag satte på mig fransar i alla fall, för jag kände såhär, vem fan är Thomas Kallius sminkad utan fransar? Hi! Ja, sant. men den här har fuckat lite grann, så att jag ska fixa den. That finish hair though, work baba! Yes, work that moment hair! Jag får inte nog, jag ska sätta på 2 pärlor till. En här och en där. Vi sitter i en djup diskussion om
om man säger noppa eller noppra. Noppa. Ja. Men man säger att man noppa. Nej, jag vill noppa. Säger ni noppa eller noppra? Det heter noppa och noppar. Ja. Inte noppra. Nej, men det låter ju jättekonstigt. Noppra låter som att typ så här en jävla kulspruta. Ja, men det är väl typ Maja. Men alltså, när jag gick i skolan och pluggade det där på gymnasiet, då hette kursen noppra ögonbrynen. Inte noppa, det hette noppra. Det heter noppa, okej. Okay. Ja. Ja, vi gör inget, vi kan ändå. Ja, det är jag, okej. Okay. Man bara har dig sen 20 sekunder. En gång till. I cut her with my nail. You can't. Yes, mama, work! Yes, daddy, slay those fingers. Vad ska du vara så nära för? Det jag vill ha klosa. Alltså jag älskar så jävla mycket att det var några som tog längst fram så skriker rakt ut yes mama work! Och jag bara yes! Nu ska jag, Felicia och Kylie på vår första meet and greet. Yes Marcela, the work! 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 Vi ska förmodligen ut ikväll, så jag tänker att jag ska ta med vloggkameran dit. Hej, mitt namn är Thomas Ekelius och jag... Work! Hon är skånsk om ni inte hör det. Som någon har missat. Skåne represents. Ursäkta, vad sa du? Jag förstod inte. Jag har en fråga till dig, Thomas. Ja? Vilken röstaffär du får? Okej, vänta du. Jag vill ha en omröstning. Räck upp en hand på den färg ni tycker. Det är två valmöjligheter. Alla som tycker blå. Jag tycker han ska göra blått, så upp med en hand nu. Vad är den andra alternativet först? Ja, men den andra alternativet är lila. Lila. Åh, jävlar. Okej, det blir lila. Alltså jag är så jävla trött. Och vi ska ut ikväll. Ja, inte den här lilla stackaren. Inte än. Yes, daddy work. Men jag är klar med allting. Jag har varit igång sedan 12 nonstop. Jag är helt klar för idag. Jag har inte filmat så mycket från Tubcon. För jag, alltså det är så här, ni vet hur Tubcon är. Jo, du är så här så tidigt. Bitch. Yes, daddy, move that bus. Ja, steady work! Work! Vi har alltså fastnat i hissen. Alltså, seriöst? Jag orkar inte sånt här. Vi har fastnat en hiss här på hotellet. Nej, ja, vänta, nu börjar den rulla igen. Den börjar rulla nu. Oh my god. Vänta, håll kvar den. Fy fan, alltså. Alltså, min mage på mig. Ja, men säg. Det bara stannar för ingenstans och bara boom. Men hallå, är han kvar? Hallå? Yes daddy work. Yes daddy slay that elevator. Jag tror faktiskt att jag ska ta av det här sminket och sminka om mig. För att det känns bäst. Jag har haft det här sminket på mig sedan alltså, jättetidigt i morse. Men den fan sminkade oss vid typ 9. Men jag ska i alla fall ta av det. Och så ska vi sminka om oss och så ska vi ut. Det sista jag önskar är dock att mitt jävla smink ska fucka som du, alltså i morse. Och så har jag ju 70 000 pärlor i ansiktet. Det här är min nya grej, jag skojar inte. Det här är det bästa jag vet. För att man kan göra en sån simpel sminkning till så mycket roligare. Om man bara smäller på en liten pärla här och var. Men alltså, oh my god. Damn bitch. Jag och Amir har lagt på varsitt nytt face. Och alltså jag har typ såhär, jag hittade alla mina bruna skuggor och bara smackade på. Jag kör på såhär grungy style. Och så har jag tre stycken prickar här. Och så ska jag göra tre prickar här. Och så ska jag göra lite prickar in my face. Fast Amir, det roliga är, ja, fast jag är inte klar. Men det roliga är att vi, alltså vi kommer överens om att bara såhär, ett lugnt ansikte, ett såhär lagom ansikte. Kolla. Yes daddy work. Nej men jag vet inte. Jag vill bara ha jättemycket prickar i mitt ansikte. Alltså jag känner det här. Pärlor, prickar, allting. Nu kommer någon och knackar här. Is it a party? Ja. Daddy better make me choke on this one. Oh hi. This is the finished look. Vi tog lite prickar här och sen så har jag samma läppfärg som jag hade under dagen. Mm. Tobias här. Hej Thomas. Hej. Hej Thomas, hej alla andra. Jag är skit i planen.
Yes, mamma work! Mamma work! Hallå, kan jag få göra ett statement? Jag gör det. Thomas skulle göra något fucking halvdant och han ser ut som en jävla ungersk gudinna. Fuck that. Budapest. Budapest, jävlar alltså. Det här är peak till fucking Amir Akrote som står och sminkar sig i 100 år. Du sa för en halvtimme sedan, 2 minuter. Ja, men du ska se ut som den här exena krigarprinsessan kanske. Oh, burn! Exena, Xena. 100 år senare, Amir, äntligen klar. Och sminka sig stressad, fuck that. Jag vet. Men I feel ju så jävla hårt samtidigt som jag bara, kan du fucking skynda dig bara? Jag luktar typ regnskog. Vi ska upp till Amirs rum nu och hämta dricka. Yes, get it very work. Work. Party just arrived. Yes, mother, work. Woo! Herman som tar bilder och grejer på Tullholm har tagit in en jävla blixt hit. Yes, work. Work! Yes, daddy! Från och med nu ska det här gå slow motion och det ska se jätteklassigt ut. Det går inte så jättebra. Work! Thank you, bye! Yes, mother! Work! Oh, damn, bitch! Vad är det för då? Nu ska jag ställa min kamera på... Det är jätteblött här. Jag ska gå förbi och verka jättecool och vloggare. Yes, mamma work! Vi kom inte in på det här jävla stället för de bara lägg 96. Man bara okej, jag är 97. Bye bitch. Så att vi kommer inte in här, men vi ska till nästa ställe. Förmodligen så kommer vi in där, så får vi se vart kvällen leder. Yes, mamma work! Work, yes, mamma work! Yes, mamma work! Yes, mamma work! Yes, mamma work! Yes, mama work! Yes, mama work! Yes, mama work! Yes! Mama better make me choke on the pussy pink like salami! Sen vi inte kom in på den första klubben så har vi varit på en klubb, sen vi har gått till en annan klubb, sen nu ska vi tillbaka till den första klubben. Hallå, man får chips i Halmstad. Jag vill ha det. Ja, fan, jag har massor. Ja! Ja, ta för det. Hallå, vill du? Jävlar. Så nu ska vi tillbaka till det, alltså, till det stället som vi var på efter att vi inte kom in på det första stället. För det var tydligen ett dansgolv där som vi hade missat. Nice. Mama work! Jag är på väg upp till rummet igen och damn bitch, vi var framme snabbt, okej. Ja, Kylie sover förmodligen, vi sover i samma rum så att jag tror att jag avslutar vloggen här och nu på plats. Okej, så här. Tack snälla för att ni kollade på den här vloggen, puss och kram, stay flawless, I love you, bye.